Lindö FF slår Vetlanda med 8-0. Och vad säger ni om det, tjejer? Vi börjar med dig, Ebba. 8-0 och du gör själv 3 mål. Mm. Hade du väntat dig innan matchen att ni skulle vara lite så ketchup-effekten här? Ketchup-effekten. Nej, men vi hade ingen koll på Vetlanda innan, för det var inte riktigt någon av oss som hade spelat mot dem innan. Men vi bestämde oss för att gå in med samma inställning som vi gjort de andra matcherna. Och ja, jag tycker vi gör det bra. Vinna med 8-0 är inte ofta man gör, så det är extra skönt tycker jag. Nära tvåsiffrigt där, ja. Ja, precis. Och så håller ni tätt bakåt då. Du som är back här, Ellen, vad säger du? Vad gör ni bra där i försvaret tycker du? Alltså de kommer ju inte förbi försvaret nästan någon gång. Första halvlek, jättebra försvarsspel. Vi ligger rätt, vi droppar bakom. Andra halvlek flyttar vi över till treback en bit in i halvleken och stänger det. Verkligen. Ja, men det är väl välbehövligt här också att få den segern här nu. För nu har vi närmat oss lite uppehåll här snart. Ju, så att, och ni ligger ju med bra där uppe. Eller vad säger ni om säsongen så här hittills? Ja, alltså. Jag tycker ändå vi har gjort en bra säsong hittills. Vi har kommit. Jag tror vi har börjat hitta varandra mycket bättre nu. Vi vet hur vi ska spela. Vi vet vart vi har varandra. Vi har bra sammanhållning i laget hela tiden. Ingen negativitet eller någonting sånt. Så att jag är nöjd över hur laget har varit. Vi jobbar ju tillsammans både offensivt och defensivt över hela planen. Och det är väldigt viktigt. Och den här segern med 8-0 är väldigt viktig för alla mål räknas. Och det kan bli viktigt i slutändan. Ja, för det är lite speciellt. Det är ju, man måste komma bland de 6 bästa. Det är väl egentligen då för serierna görs om och så. Så att, där känner ni kanske hemma. I de regionerna, eller kan ni till och med ta första platsen? Vårt mål är ju att ta första platsen. Men en match i taget. Ja, där kom det. Ja, men det är ju ganska viktigt att ta faktiskt så. Men man inte skenar iväg. Ja, precis. Men jag tror det kommer. Om det fortsätter som vi gör nu, har spelat nu de senaste matcherna, så tror jag inte att det är några problem. Nej. Ta oss i toppen. Det låter tryggt. Ja. Tack så mycket. Tack.